Det är dur. Har en D. Det är den lösa strängen där. Nummer tre. Prat i lysestör. Så det nästa strängen som är lös. Ser det sånn ut. Hvis man spiller de samtidig. Disse to står altså sammen. De begynner. Tonen imellom er. Vi ser at disse to fingrene, de er alltid i denne posisjonen her, sammenlimte. Pekefingeren er imellom der.